Edström, hur långt kommer han? Ja, det är bra! 1-0 för Västerås! Edström för arbetet! Det är Grån som står parkerad perfekt med klubban i isen in i målgården. Tyckte jag mig se, va? Stefan Gråns som kommer från just Södertälje. Matchens första målskytt. Han har varit där inne vid flera tillfällen. Fanns ju att lägg puckarna på mål. Där har vi två gubbar stående. Frycklund kommer hela vägen fram. Det är 2-0! Mikael Frycklund! Vilken vacker prestation! När han rinner igenom och ökar på ledningen för gästerna i spel 5-4. Ja, varför ställa upp när man kan åka rätt igenom? Ja, Frycklund har ju varit inblandad i väldigt många. Marcus Persson. Daniel Bernhard. Det är mål! Det är 3-0 för Västerås och Daniel Bernhard gör sitt första mål. Efter 14 minuters spel söker Västerås på ledningen. Ja, Bernhard som kommer. Frycklund och Davidsson i samspel. Frycklund och så är Zetterberg där. Och så är Bergman där och trycker dit 4-0 för Västerås. Som är 100-procentiga i spelet i numerärt överläge ikväll. Ja, det är banans